Våldsamma upplopp pågår just nu i Linköping och det här är fjärde dagen i rad vi ser liknande typer av upplopp på olika platser i Sverige. Detta efter planerade besök av den högerextrema politikern Rasmus Paludan. Och på plats i Linköping har vi vår reporter Oskar Forsberg. Oskar, berätta, vad är det som händer i Linköping just nu? Ja, här i Skäggetorp centrum bakom mig så för ungefär en halvtimme sedan så var det kalabalik och kaosartade scener. Vi fick uppgifter om att några personer här på torget slog in rutorna på några bilar och skulle tända eld på dem. Och då kom polisen med sina bussar med blåljus och det blev direkt konfrontation här på parkeringsplatsen. Mm. Du befinner dig i Skäggetorp i Linköping. Vad är det här för typ av område? Ja, det är ett bostadsområde med ett centrum och en stor parkeringsplats mitt i kan man säga. Och det var även här som det torsdags var upplopp och bråk mellan boende här i området och polisen. Polisen har ju förstärkt ganska mycket idag och fått förstärkningar både från Stockholm och från Örebro, från Region Stockholm och från poliser i Örebro som även var med på upploppen där. Just nu, Erika, så är det ganska så lugnt och vi får se vad det här tar vägen idag. Men som sagt, och som ni kan se på bilderna så var det ju kaosartade scener här för bara en halvtimme sedan. Mm. Hur många personer skulle du uppskatta befinner sig på platsen? Ja, nu är det väldigt många boende nyfikna som är här också, men jag skulle uppskatta att det var ungefär ett hundratal personer som bråkade och kastade sten på polisen tidigare och var flera stycken maskerade också. Väldigt svårt att säga om de bor och kommer härifrån eller de har kommit från andra ställen, just kommit hit för att bråka med polisen. Det får vi återkomma till helt enkelt. Det är svårt att uppskatta på platsen. Mm. Lugnt just nu alltså. Vad förväntar man sig resten av den här eftermiddagen? Kommer det bli mer upplopp? Det är ju ingen som riktigt vet. Vi har ju pratat med både människor som bor här och med polisen under dagen. Ja, vi får avvakta och se helt enkelt. Men som jag sa, just nu så känns det lugnt och det är inget bråk precis just nu. Tack så mycket för den rapporten. Oskar Forsberg alltså med oss direkt från Linköping där vi sett bilder på våldsamma upplopp under dagen. Och mer om upploppen i Linköping det kan ni läsa på aftonbladet.se. Tack så länge.